Jag är nu 18 år gammal. 18 år. Nu ska ni få lite backstory på mina 5 senaste år. Inte en endaste gång. Och jag vet det här är vidrigt. Det här är verkligen vidrigt. Och jag vet inte om ni kommer ändra er syn på mig nu. Eller vad som än kommer hända. Jag vet inte. Men de senaste 5 åren har jag inte en enda gång rensat mitt öra. Inte någon av öronen. Varken den eller den. Redan nu har kommentarerna kommit in om att jag är jävla disgusting och allting. Redan nu. Eller hur? Lite mer backstory innan ni fortsätter. Jag ska ge er mer skit om mig själv. Som ni ser, jag har ett örhänge här. Där ser ni det. Ni har säkert sett det innan. Det är ganska stort. Och det är inte så många killar som har örhänge som man reagerar ju på det. Jag skaffade örhänget för cirka 4 år sedan skulle jag gissa på. 4 år sedan skaffade jag örhänget. Och det är dock meningen, har jag hört, att cirka en gång i månaden ska man ta ut örhänget och tvätta under, både på och under. För annars kan örat bli infekterat, du kan få öroninflammation. Själva här, där snibben är, kan ju bli infekterat och det kan bli svullet, rött eller irriterat liksom. Jag har tur, för jag har inte gjort det där, jag har inte gått och tagit och rensat den någon gång under de här 4 åren. Men ändå så har mitt öra klarat sig, jag har aldrig fått någonting. Det enda som har hänt är att min flickvän har på senaste tiden sagt att det är vidrigt där under. För hon brukar kolla bakom här, när man ser nålen kommer ut och så är det så här en grej som gör så att örhänget inte ramlar av. Och där inne så ser man att det har samlat en jävla grön gegga, säger hon. Ja, jag vet inte fan vad det är. I dagens video alltså så vill jag att ni ska hänga med när jag först tar ut mitt örhänge, sedan rensar mina öron för första gången på 5 år. Är ni redo? Då börjar vi. Jag har också örhänge, men jag hade aldrig heller tagit ut det på 3 år. Alltså, du förstår inte, när jag tog av det, alltså det kom ut en fucking gegga, alltså en grå gegga, alltså den kom ut och den var så här stor, okej? Nej. Jo, alltså jag skojar inte ens, du kommer tro att jag ljuger, men vi får se hur din är, alltså. Finns det på något sätt du kan jämföra, kan berätta hur stor den var? Var den lika stor som en böna ungefär? Den var, mer än en fjärdedel, men typ helt enorm en böna. En halv böna fullt med gegga, grå gegga alltså. Konsistens, eller menar, då får du komma nära här och så ska jag ta av mitt öra. Så man har en clear view av örhänget nu. Ser man lite gegga här? Här. Ser man gegga? Åh, fy fan. Nej, är det gegga? Nej, är det redan gegga? Det är så här grön dust precis där. Okej, ja, där har vi det. Här bak då. Åh, fy fan. Alltså legit, jag... Det ser exakt ut som det gjorde för mig, alltså jag... Är det mer eller mindre? Är det mer eller... Nej, alltså lite mer kanske. Mer? Alltså, okej, vänta. Fan, nu måste jag bara ta loss den här, jag vet inte fan. Aj! Jag tog loss den! Hur ser det ut? Ja, det ser bra ut. Nej, jag har bara fått loss den här! Åh, vad är det där? Den är ny! Men han brukade vara genomskinlig innan! Vänta. Ser du en massa hår på den? Vad är det där? Nu är det de här ringsakerna kvar. Aj! Nej, vad hände? Jag fick ut den. Den är fylld! Det brukade vara hål igenom den! Ser du all klägg som är inuti det där? Där inne! Kolla på den. Det här är vad som hände när man inte tvättade den på 4 fucking år! Ser ni det där? Det där har varit på mitt öra. Är det några märken eller någonting? Nej, det är bara ett hål typ. Du ser bara hålet, men här bak då? Robin, jag kan inte, jag mår illa. På riktigt? Jag mår illa, så jag kan inte filma det. Vad var det där bak? Vad var det där bak, Nick? Jag kan inte. Nej, vad var det där bak? Ska jag fråga mamman? Vem ska jag fråga? Men nej, jag måste se. Okej. Oh my god, Robin. Hur ser det ut? Vad förklarar det? Oh my god, jag kan inte. Nej, Nick, det här är legit. Jag behöver det helt nu, okej? Okay? Jag måste få bort det här, men jag vill ha den. Jag vill ha den för att visa tittarna nu. Det här är för tittarnas skull. Jag behöver att du petar på den nej, och får den att ramla på din hand. Nej, sluta. Nej, sluta. Jag behöver att du gör det. Nej, sluta, nej. Få dig själv. Vad? Så du kommer inte göra det? Jag tror inte på riktigt, alltså. Jag är seriös. Okej, så jag tänker att vi tar hit min mamma. Jag vet att hon kommer bli rasande på mig. För hon har alltid snackat om att jag måste tvätta mina öron. Jag måste ta ut den här. Alltså typ såhär, en gång i månaden så brukar hon tjata på mig. Bara, har du tvättat ditt örhänge nu? För hon tycker, men hon kommer bli rasande när hon ser det här. Vi kan se hur hon reagerar, okej? Okay? Mamman! Jag vill att du ska testa. Kolla en sak bara. Så grejen är att jag har, som du ser... Ja, jag har tagit ut den. Okej.
Jag vill att du ska kolla bakom mig. Jag vill att du ska... Du vet inte ens hur det är. Tänk om du har gått bort när jag duschat. Har du duschat? Men mamman, då får du väl kolla. Bakom örat nu. Bakom örat. Gå nära. Alltså bakom här. Nej. Åh, vad det var något svart. Åh, oh, fan. Oh my god. Kolla. Men vad är det? Har du lagt den? Nej, jag lovar. Det här är den äckligaste. Jag sa till dig, du måste ju ta bort den och göra rätt. Är det äckligt? Jätteäckligt. Vill du ta bort den åt mig? Nej! Du ska inte filma det. Nej, jo, men jag ska lägga upp det. Unsubscribe. Nej! Robin, dina fan kommer att hata dig. Jag vet! Jag vet! Nej, de kommer tycka det är intressant. Kör! Får du med den, mamma? Fick du ner den? Ja. På pappret? Ja. Okej. Vad är det här? Vad är det där? TJ kommer att äta upp det. Ska vi ge den så att han äter upp den? Så det märks. Åh! Jag mosade den. Då har vi en sak kvar att göra. Vi ska nu med de här rensa mina öron. Vad är det, va? Det här är den äckligaste, Robin. det kom ut något. Vänta, vänta. Var? In i öra så är det skitäckligt, bro. Det är samma sak. Vad äckligt! Vad gör? Vad fan var det där? Oh my god! Okej, det här videon är över. Jag börjar må illa faktiskt. Ja, men alltså jag kan inte filma mer på riktigt. Okej, innan vi fortsätter, innan videon avslutas, jag vill bara säga, jag ljög om att jag inte har tvättat mina öron på 5 år. Det var bara för att få er att kolla på det här. Jag har dock en grej om att det här har jag haft hela mitt liv, att jag alltid får jättemycket öronvax. Det är någonting med mina öron som gör så att jag producerar väldigt mycket öronvax. Så jag vill bara veta, jag vill bara att ni ska veta, jag tvättar mina öron. Jag rensar dem, okej? Det är oftast min flickvän som brukar göra det, för hon blir äcklad av det. Så hon brukar göra det på mig, och hon tycker det är satisfying. Så ja, nu vet ni. Nu tycker ni inte jag är gross. Hejdå! Everybody sit down, lobby in the building. I be hating on you from the far beginning. Ain't nobody like you, I'm not even kidding. I be better than you, and you know I'm winning. Yeah, mama doesn't love ya. Alltså jag måste verkligen ha en sjukdom eller någonting. För alltså, jag svär på tredje, jag tvättade mitt öra för några dagar sedan bara. Men jag får allt det här. Vad i helvete?